Hejsan, jag heter Frida och är vice ordförande i projekt Lazarus. Det här är Andreas och det är han som kommer prata mest för att jag håller på att tappa rösten. I våran High Fantasy-värld vill vi tillsammans med er skapa känslan du hade på ditt första live eller skapa den för första gången. Ja, och vi kommer presentera vårt aktuella live i sommar nu. Det som är uppföljare till vårt förra live som var De sju nycklarna som gick av stapeln förra året. Ja, och en stor del av vår vision är att säga ja till så mycket vi kan. Framförallt ta vara på alla idéer som alla kreativa livare där ute har. Era koncept och era idéer om vad ni vill spela, era bakgrunder, era värderingar, era nya raser. Det är sånt som vi gärna ser och som gör mycket del av oss som arrangörer, gör livet roligt för vår del. Och vi vet också att det är det som gör det roligt för er del. Därför försöker vi uppmuntra sånt så mycket det bara går. Och vi är ett High Fantasy Live som inte är blyga med att vi är ett High Fantasy Live. Utan vi ser gärna roller som är far out och väldigt häftiga dräkter. Så häftiga som möjligt. Under förra livet så hade vi 350 pers. Och nu hoppas vi på att vi får ännu fler. Vi tror att vi kommer klara det. För det funkade väldigt bra med det praktiska förra gången. Så vi siktar på att se många fler av er, förhoppningsvis er som inte har varit på det förra livet, att ni dyker upp. Och det kommer vara från den 12 till den 16 juni i Skillingaryds medeltidsby, där ni säkert många av er har varit. Kostnaden kommer vara för er som är för att göra det lättare för nybörjare och sådana som inte är unga och kanske inte har ekonomin, så är det 250 kronor för de som är under 18 och 350 för de som är över 18. Och ja, och vi riktar oss ju väldigt mycket till er, men också till era vänner som inte har liveat förut. Och vi tycker att det är väldigt, väldigt viktigt att de känner sig välkomna och inspirerade. Så därför vill vi har väldigt höga ambitioner och vi vill att ni använder er fantasi och att när ni skapar dräkter och liknande. Men vi kommer inte säga att det där får du inte ha på dig. Utan vi vill att alla spelar det de allra helst hade velat spela och att ni skapa dräkter som inspirerar er och inspirerar andra. Ja, och man kan anmäla sig från nu till exempel på vår hemsida projektlazarus.se. Man kan också stanna här om man vill prata med oss, för att 5 minuter efter live-presentationen är slut så kommer vi finnas i den här salen. Vi kommer också finnas på Gothcon på spelkonventet och köra ett specialskrivet rollspelsturnering som man gärna får vara med på om man går på Gothcon. Sen åker vi på väldigt många live. Vi är 10 arrangörer, så det är nästan garanterat att ni kommer hitta oss på nästan varje live ni åker på, så kommer ni hitta någon av oss. Så det är bara att rycka tag i oss och fråga saker om ni undrar någonting eller har några önskemål. Så vi pratar gärna med er och vi pratar gärna om vårt live. Och därmed tackar vi för oss. Gå in på vår hemsida på projektlazarus.se. Så hoppas vi att vi ser er i juni. Tack så mycket.